Tjena, Samans här, och då kör vi en shoutout. Förlåt att jag är fortfarande sjuk, men jag hade tänkt göra en shoutout lördag till en kille, och Solklockan är fortfarande heter just nu. Jag kollade precis innan hans kanal. Han lägger upp SG. Han fick precis 400 prenumeranter i måndags, tror jag. Drog på när jag kollade på videon. Jag kollade inte riktigt när det var. Men ja. Han har bra kvalitet på sina videos. Han ger bra kommentarer och sånt där, tycker jag. Så ni borde gå och subba på honom ifall inte ni redan har gjort det. Så ja. Länken kommer finnas i beskrivningen som alltid. Och ja, kör då.